Det är då. Inte alla fan. Kom igen. Det kanske blir bumper utan lite så får plats. Eller? Kom igen alla. Så ja, fin. Kliv upp på den här kunden. Kom över, kom över. Titta på greppen nu, det är bra. Kom igen. Här är väggen. Ja, här är väggen, så igen. Fin. Bra Ella. Den duger, kom igen. Yes. Kom igen, ställ dig. Nej! Ja då har jag det. Kom igen. Upp i taggen, kom igen. Snyggt. Fin! Jag tror att det kanske hade varit smart att tickat ut vart du ville gått med vänsterhanden på första ändå, för den där matchen såg jättejobbig ut.